Cirkus Brasiliac, alltså, när TV1 13-årsafton 1915. Den svenska folkparkscirkusen har hjälpt Lena Philipsson att skörda stora framgångar. Så stora framgångar att hennes första turné kallades årets debutantturné. Och denna sommarshow vill givetvis inte undanhålla någon, så varsågoda, möt Lena Philipsson.
och hjärtligt välkomna som sagt. Speciellt välkomna alla tv-tittare. Ja, vi ska sätta ner tempo lite grann nu och vi ska göra med en ballad som jag skrivit själv och som heter Sigla. Och se genom blåa
Thank you.
denna slängiga gungiga musik ska nu ta och försöka presentera mitt band här bakom mig. Det är kul kille. Thank you.